vi suga på oss. Men ta detta med dig och inte sånta till oss. Det går ju, vi lovar. Jag ser den här exempel klar. Just så att ni förstår vad som händer när någon inte tillhör den här normen. Paret, då tänker man ofta att det är ett heterosexuellt par. Så därför när man pratar om ett homosexuellt par så slänger man gärna in det lesbiska paret. Fast att det har ju kanske ingen betydelse överhuvudtaget egentligen. Det är ju fortfarande ett par som lever ihop. Likadant med chefen och den kvinnliga chefen. Välkomna hit till den här presskonferensen. Vi börjar med att lämna ordet till Helsingborgs tränare Roman Hansen. Varsågod. Tackar. Det är lite dubbla känslor givetvis. Jag skulle gärna vilja vinna matchen med tanke på att vi spelar med en man mer ganska länge. Men sen är det en annan sida av mig som, om jag ska ta matchen från början, så tycker jag vi är ganska disciplinerade första delen av första halvlek. Vi får lite omställningar som vi kunde gjort lite bättre och så här. Elfsborg växer in i matchen och börjar dominera lite och då tappar vi disciplinen och börjar pressa lite en och en igen. Och strax innan de gör 1-0 så har de ju fått tag i oss lite och vända spel och hitta på lite grejer. Men det hade vi förväntat oss att de skulle göra. Men någonstans in i halvtid med 1-0 i baken igen. Men jag betonar faktiskt att det blir nog inte så frustrerade som vi har varit flera gånger nu när vi har kommit underläge. Att vi börjar med vårt försvarsspel att tokpressa hit och dit och ingen fattar vad som ska hända. Utan jobba metodiskt och vi fick ju en bra start i andra halvlek med 1-1. Och sen har vi den disciplinen igen. Det är väl inte så att vi
man åker till Borås Arena och låter tro att man ska ha bollen mer än Elfsborg, utan de fick gärna ha den. Och vi får lite omställningar och med Imad och David och hitta in med snabba kombinationer och brytpass och lite så. Och där kommer ju målchansen och som blir följden där. Vad som händer därefter är att mitt lag i den situationen vi befinner oss i, att det finns mycket frustration, att vi börjar tokrusa här och här och det finns inte någon struktur och det tar ju jävligt lång tid innan de äntligen lugnar ner sig. Så att vi får ju omställningar mot oss i parti och minut ett tag som vi får bromsa strax innan här straffområdet. Vi skapar någon chans till, men det har de också. Den bästa chansen skjuter Kalle på Per. Alltså, han höll på att hjälpa Elfsborg. Mm. Och Per får göra en fantastisk räddning. Så att, ja, moralen, kampen och komma tillbaka från så, utan att vinna, men ändå det fanns något i laget som jag gillar, som jag såg idag, faktiskt. Varsågod, Jörgen. Tack, det är en jävla lång tid. Ja. Förlåt. Det är lugnt. Det är bra. Kan jag prata lite mindre? Ja, jag är fantastiskt nöjd med spelarnas prestation den här matchen. Tufft mentalt läge. Svår motståndare. Ligger tvåa i allsvenskan. Många skickliga spelare. Första kvarten var lite för mycket felpass och fick en del kontringar på oss som vi visste om att det kan bli mot HIF med Ackan framförallt. Vi hade väntat att han skulle spela forward, så att det. Men sen tycker jag efter en kvart, 20 minuter, att vi verkligen tar tag i taktpin och spelar fantastiskt bra i första halvlek. Och gör 1-0 och har läge på fler mål. Det är alltid en balansgång med när man möter lag som har så extremt snabba forwards. Hur mycket man kan gå fram och hur mycket folk man ska släppa upp i offensiva positioner. Och var på planen man kan spela med ganska stor risk. Och var på planen man behöver spela lite mer säkrare. Men jag tyckte vi hittade den balansen också. Vi hittade en bra variation. Vi hade kanske velat ha ännu lite mer. Hittat in på Lasse och Bäckman ännu lite mer i den fasen när de klev fram och pressade lite högre. Där skulle vi kunna haft en ännu bättre variation, men som helhet väldigt bra. Och sen andra halvväg så blev det ju ett antal händelser. Dels så blev det ju ingen rytm i matchen med det här avbrottet då. Och om vi tar något om det så får vi vara slut med de här folk som maskera sig och sen gå på fotboll och bränna av en massa bengaler och eldar och grejer. Du har haft tredje matchen denna vecka med den typen av grejer. Jag vet inte vad. Man måste hitta på någonting. Man kan inte få ta på sig masker när man går på fotboll. Det måste man ta tag i. Det måste få slut på den typen av händelser som det har varit nu i ett antal matcher här. Det har inte på fotbollsmatcher att göra, den typen av händelser som hände här. Det var åtminstone 3 eller 4 sådana här grejer med både före och i halvlek då. Sen är det 2 situationer som ju såklart där vi kan agera på ett bättre sätt. Dels när de får göra målet och dels när Sebbe blir utvisad då. Men sen tycker jag att vi ändå med en man mindre är väldigt, väldigt bra i andra halvlek och spelar bra kontrollerat försvarsspel och går fram i de lägena som vi ska och skapa målchanser och trycker på och har ett större bollinnehav. Emma Helsingborg har totalt sett, fast vi är en man mindre, i stort sett halva matchen. Så väldigt, väldigt nöjd med spelarnas både arbetsinsats, moral, offensiva och defensiva spel. Tack så mycket, Jörgen. Har du några frågor? Vad säger du, Johan? Jag tänker på bengalerna. Håller du med, Jörgen? Jag håller med. Sen jag bara gör en reflektion på maskerna. Det kan inte vara så att när jag leker gömme med min dotter, då springer hon och gömmer sig i sängen och drar täcke över huvudet, men jag brukar hitta henne. Här drar de, det har man ju sett, det är ju inte bara HF, utan de drar täcke över huvudet, sätter på maskerna, bränner av dem och sen så springer de under täcket igen. Och så kommer hon, då får man väl stå där uppe och se när de drar på täcket och titta om man vill hitta dem. Så att om man vill ha bort det så tycker jag att då får man väl stå där. Eller gör vi inte något åt det, ja, då är det väl kanske bättre att gå den andra vägen då. Och att de får bränna av det någonstans på någon säkerhetszon så att det brandkåren står där. Det känns lite onödigt, men någonstans om jag då ska kommentera det då. Så jag köper inte den här täckesmodellen som de håller på med, för det har till och med jag listat ut. Men ni vill att de ska ta bort de här personerna? Va?
Ni vill att de tar bort personen? Nej, men jag har inga åsikter om det. Vi, i svensk fotboll så kanske vi ska bestämma oss vilket vi vill ha. Vill vi inte ha det, då får vi göra allt. Kan vi acceptera det, ja då får vi... Det finns ju andra länder som gör så, och då gör man det med säkerhet och så får de det att göra det. Alltså det är bara att välja väg, men vi är ju landet mellanmjölk, så att jag är inte förvånad. Om vi tittar på tabellen, handlar allt om att säkra en Europaplats för er nu, eller hur tänker ni? Och säkra, det handlar om att vinna en Europaplats. Och det var väl på något sätt moralmässigt ett steg i rätt riktning för att ta nästa match. Liksom. Vi vill komma så högt upp som möjligt, och Helsingborg har, än en gång, jag har sagt det så många gånger, det finns en given målsättning i Helsingborgs IF att spela i Europa. Så att det är det vi jobbar för. Och jag sa ju lite lustigt, jag hade tagit 3 dagar så kanske Göteborg kryssar. Men nu förlorar de. Och undrens tid är inte förbi. Men då hade vi kanske behövt vinna om vi skulle sitta ena utan. Jag är så jävla dum och positiv, så att jag tror att sånt kan gå om man gör jobbet själv. Men det gjorde vi inte fullt ut idag, men Europaplatsen, det är den vi ska vinna. Fler frågor? Då tackar vi så mycket. En person som ändrar din ton på. Det är snabba och precis.